Hej! Välkommen igen till Astro Sweden. George heter jag. Och idag tänker jag ha ytterligare en presentation av några Pulsar-produkter som jag tror kan vara intressanta för väldigt många utav er. Som många vet så under en lång period så har Pulsar haft en binokulär värmekikare på marknaden. Och det har varit den som, som är i min vänstra hand här som heter Pulsar Merger XP50. Och XP50 eller XP50 Pro för att vara eh, mer korrekt. Det är eh, efterföljaren utav den stora succén som Pulsar hade haft då som heter Pulsar Accolade tidigare. Och förbättringarna som Pulsar gjorde på det, det var att istället för 42 mm lins som Accolade hade så har de numera satt 50 mm lins vilket, alltså mer germanium yta på linsen kommer ge bättre värmebild till kikaren. De har ändrat fokuseringssystemet så det blir lite lättare och smidigare att, att fokusera. Accoladen hade lite trög centrumfokusering som ibland var svår att, att få skärpa med. Numera är fokuseringen väldigt lätt, så när man håller i kikaren kan man enkelt med bara lillfingret ändra fokus. Det är därför mycket smidigare att fokusera. Kikaren är smäckrare byggt och konstruerat lite som en vanlig kikare då, så att det känns helt enkelt mer ergonomiskt, inte lika fyrkantig och stor som Accoladen var. Konceptet som de hade på Merger <coughs> var att den här kikaren ska kunna möjliggöra ett ännu mer stereo känsla när man tittar i den. Så att man skapar ett annat djup i bilden. Och man utrustar dessutom kikaren med en inbyggd laseravståndsmätare. Har man lite bredare ansikte och avstånden mellan ögonen så är det väldigt enkelt att justera det genom att trycka fram och tillbaka på, på okularen. Båda okularen går att justera. Man har en dioptrijustering på varje okular. Så att man kan ställa in skärpan varje öga för sig och det är klassiskt för de kikare som har laseravståndsmätare. De behöver alltid ha dubbla dioptrijusteringar. Det räcker inte bara med en. Den har en positioneringssensor som sitter här bredvid batteriet. Och det gör också att man sparar väldigt mycket batteri. För så fort jag tar kikaren så tänds det när jag tar upp det. När jag lägger den på, på bröstet så slocknar det. Så sen, sen som känner av att jag inte har kikaren vid mitt ansikte, så går den in i standby. Och sen så fort jag lyfter den igen och ska titta i kikaren så tänds det automatiskt. Så det är en ett väldigt bra eh, sparfunktion för batteriet. Eh, det gör att batteritiden är väldigt stabil på merge Väldigt trevligt gummerade, god känsla, kvalitetskänsla när man håller i kikaren. Väldigt lätt att ha tillgång till menyerna. Lätt att mäta avståndet direkt på utsidan från knappen här. Avståndet mäts till cirka en kilometer, vilket motsvarar med råge det man behöver. Det intressanta med Merger XP50 det är bildkvaliteten. Så det har en 640-480 sensor, går ner till 25 mK och den får den här guldkombinationen 25 mK, 640-480. Man har dessutom 50 mm lins och HD AMOLED skärmen, digitala skärmen. Och detta med dessutom den kvaliteten av franska lindredsensorerna som den här kikaren har. Så gör det väldigt, väldigt spännande. Bilden är fantastiskt trevlig. En kikare som redan har kommit i händerna på många och responsen har varit helt fantastisk. Så vi rekommenderar högt den här kikaren till både fågelskådaren, jägare, Missing People sammanhang, med i ett sammanhang i olika former. Och då kan man undra varför har Pulsar kommit med en kikare som ska vara ännu bättre om Merger XP50 Pro är redan så bra? Jo, anledningen är att eh, det finns situationer där det krävs en ännu högre och ännu känsligare uppfattning av värmesignaturer. Man får ha i åtanke att Pulsar använder inte sina produkter för ett användningsområde utan det finns multipla användningsområden såsom jakt, fågelskådning, sjöräddning, kustbevakning, myndighetsbruk, missing people och så vidare. Och olika områden har olika behov. Så Pulsar har nu kommit med en kikare som heter Merger XL50 som har en värmesensor som är nästan dubbelt så vass som den som Merger XP50 hade tidigare. Så XL sensorerna ligger på 1024 768 pixlar jämfört med 640 480, som var deras bästa sensor tidigare. Vad innebär det? Det innebär att antalet pixlar på värmesensor är så mycket större, därmed så blir bilden ännu tydligare, ännu krispigare, ännu mer detaljrik då och kan ha möjlighet att känna av eh, signaturer som är väldigt väl dolda. Så till exempel om man har olika lager kläder på sig så kan Excelen se igenom de olika lagren på ett mycket effektivare sätt. Så om någon döljer någonting långt in under en tröja och så vidare, så går det att se igenom och se vad finns det. Om en person har legat i vatten väldigt länge och blivit nedkyld, så är det betydligt lättare att se den personen, identifiera den personen i vattnet eller ut i terrängen om man letar efter någon. Söker man ett djur till exempel, som är väl dolt i vegetation eller i trädkronor, fåglar, så är excellen den kikaren som klarar av att göra det därför att den, den upptäcker så fina detaljer så den kan redogöra för informationen mycket bättre. Och det är anledningen till att vi numera har en Excel. Då. Det finns ju situationer där du behöver en värmebildskvalitet som ska vara utöver det vanliga. Kvaliteten i värmebilden i Excel är numera så extremt hög så att du ser inte att du har en värmekikare utan det är som att titta i en värmekikare och i en, en mörkerkikare samtidigt. Då. Så att um, den här gamla rädslan som man hade tidigare att ah, men värmekikarna kommer inte se vegetation, detaljer och så, det är borta. Utan sådana kikare har en fantastisk förmåga att plocka av information som är väldigt, väldigt liten, obefintlig värmemässigt och väldigt tydlig. Så Excelen i övrigt och XPN, de har exakt samma menyer, fungerar på samma sätt. Menyerna finns på svenska också, de kopplas till Streamvision 2 appen som alla pulsage nya produkter gör. Streamvision 2-appen i sin tur finns på svenska också. Så att eh, det funkar även om man inte kan något främmande språk. Så kan man lätt använda kikarna och lära sig menyerna. Menyerna är också väldigt intuitivt byggda. Eh, liksom Merger XP50 så har Merger Excel också eh, sensor så att man ser att kikaren ligger på magen, då går den in i standby. Men skillnaden mellan Excel och XP, det är att XL har 12 micron pixlar på digitala displayen jämfört med XP som har 17 micron. Vad är skillnaden? kan man undra. Och den frågan ställs väldigt ofta på många forum, folk diskuterar. Är det bättre med 12? Är det bättre med 17? Vad är fördelarna? Man kan säga att båda två är bra, men det finns olika användningsområden för dem. 17 mikron ger en bättre igenkänningsyta på lite kortare medeldistans. Eh, nackdelen med 17 mikron är att när du börjar växla upp förstoringen så pixlar sig bilden lite snabbare därför att storleken på pixeln är större redan från början. Och allt eftersom man går upp i förstoring så blir det snabbare mosaik i bild. Däremot när man spanar på lite kortare avstånd så ger 17 mikron en väldigt god igenkänningsvita. Så sitter man på åter, spanar på 100-150 meter plus minus däromkring så är 17 mikron väldigt fin i bilden. När man går över till 12 micron då får man möjlighet att zooma upp mycket mer utan att bilden blir förpixlad. Och det är ju fördelen med 12, det är att då kan man spana på mycket längre avstånd och se detaljer på de avstånden lite bättre än man kan med 17 mikron. I gengäld så kan man uppleva dock ibland när man tittar på lite kortare hål att kanske, kanske bildkvaliteten blir lite, lite lidande. Men då kompenserar Exceln genom att ha mycket vassare värmesensor. Så att bildkvaliteten på kort håll blir inte försämrad på grund av 12 micron därför att det kompenseras genom att ha nästan dubbelt så bra pixelyta på värmesensorn. Men ger möjlighet att kunna spana på lite längre håll. Hade Excel haft 64480 sensorn som XP då hade bilden varit lite sämre på kortare håll i Excel jämfört med XP. Men återigen, Excellen kombinerar en mycket vassare sensor med 12 mikron skärmen vilket gör att du får bild som är jättebra på kort avstånd men du kan också zooma upp mycket mer och se på längre håll. Så Excel är ju överlag ett betydligt mer um, intressant paket där du får allt från mekaniken som fanns på XP- till betydligt bättre värmesensor och möjlighet att zooma på lite längre håll. Priserna skiljer sig dem emellan förstås och det är upp till var och en att bedöma hur mycket man vill betala beroende på vilket behov man har. Och då kan jägaren eller fågelskådaren ställa sig frågan Behöver jag XL eller räcker det med XP? Och jag skulle våga påstå XP är så grymt bra så man behöver inte bättre. Men om man går upp till Excel, då kommer man inte ångra det. Därför att bildkvaliteten är utöver det vanliga. Så att finns det möjlighet då, har man råd och så känner man att nej, men jag är en sån som är kräsen och jag vill ha bra grejer. Man kommer inte ångra om man går till, upp till Excel. Alla... Kikarna, dessa två, alla pulsarvärmekameror, allt som finns där ute, alla är IPX7-klassade. Fullt vattentäta, kan dränkas upp till en meter utan några som helst problem. Det är de ni kommer se på marknaden som är vattentäta, så de är inte bara vattenresistenta utan vattentäta. Garanterade för alla typer av bruk. Klarar av 25 minusgrader tack vare HD AMOLED displayerna, så problem som vi har med en del där displayernas för att det är oled-displayer eller liknande. Det har vi inte med, med dessa. Så helt fantastiska kikare som nu möjliggör stereosyn, laseravståndsmätningsmöjligheter i dem och grymma bilder. Kommer med eh, fina remmar, eh, vadderade, tar bort en del utav tyngdkänsla på på kikarna men man kan använda vanliga kikarselar som man kan köpa från andra eftermarknadsmärken och sätta på. De funkar jättebra. Och båda kikarna är utrustade på baksidan med en kvartstumsfattning stativgänga. Så de kan monteras på stativ för längre spaningsperioder när man känner att man inte vill Hålla på och hålla i kikaren. Eller montera på terrassen hemma. Koppla kikaren till telefonen via wifi. Kan man sitta i badstolen, ta en kopp kaffe och titta i telefonen samtidigt. Och se allt som, som kikaren ser. Möjligheten att streama. Streama bilden är också väldigt trevlig. För tänk att jag och mina barn kanske, eller min fru sitter i bilen. Vi åker någonstans, jag rullar ner fönstret, börjar spana. Och ser väldigt roliga grejer. Vad gör man då? Jo, då skickar man runt kikaren i bilen, den andra måste ställa om skärpan. Vad är det? Jag hittar inte det. Ni vet hur det funkar. Det problemet är borta med pulsar. Jag kan sitta i bilen, jag kan se djuret. Min fru kan sitta bredvid, koppla sig live med sin telefon till min kikare och följer samma bild i telefonen som jag ser. Då slipper jag skicka kikaren runt i hela bilen, utan jag kan spana och alla andra kan ha glädje av att se samma sak. Tar jag med en granne, en släkting ute i skogen eller någon av er som går och tar med sitt barn ute på jakt. Då kan barnet koppla sig med mobilen till kikaren, följa samma förlopp och känna sig delaktig i det som händer på ett annat sätt. Så mycket spännande produkter. Hör av er om ni har mer frågor, råd kring vad som behövs. Det är inte alltid lätt att köpa när man inte ser grejerna. Så vill ni se så är ni välkomna till vår butik i Skara. Grejer finns alltid hemma i lager för demo. Men annars är ni välkomna att höra av er på telefon eller kontakta några av våra återförsäljare runt om i landet. Så kommer vi vara glada att hjälpa er med rådgivning. Tack ska ni ha.